Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustaschic. Det är jag som är The Legend of Dunne. Vi kör vidare i Oracle of Ages, Legend of Zelda. Och nu ska vi nog fixa, vi har fixat den här nöten va? Så att vi kan restaurera, ja vi behöver gå ett halvt steg till, okej. Så vi kan rädda den här stan och sen så förhoppningsvis öppnas det upp då nästa borg nu va? Det borde ju vara här, för då, det ser ju ut som att det ska vara här uppe. Så det är alltid som att det ska vara som en borg. Men det var det inte, nej. Ja, den här vulkanen och en hemlig grotta, men det är en hemlighet. Okej, jag gick direkt ner i lavan. Här är snubben som jag skulle fixa allting med i alla fall. Så, du, jag har fixat det. Kan du hjälpa mig in nu då? Balansen är som vanligt. Tack så mycket. Det är han. Det är säkert han ner i... Han som är nere i källaren här borta. Han mår peppa att det ska hända grejer så. Tja, jag har fixat allting. Sväng till höger, sväng till vänster, sväng till höger. Hopp, är någon av er kanske kan hjälpa mig? Nu borde den bli lugnare. Jag ska tillbaka i framtiden då förstås. Danne boy! Det är ju hela tiden så här, vad håller jag på med? Det är klart det är så, jag har fixat det nu i dåtiden för att framtiden skulle vara... Det var chill. Musiken är som härlig här nu. Hej! Välkommen till symmetristaden. Perfekt balans. Du säger det. Okej, kan det här vara fixat då? Det är det. Kolla. Skaldungeon! Okej. Skaldungeon. Ursäkta? Nej. Stopp och play. Right, vi får se. Det här blir spännande. Tja. Easy. I see. Det är kul när det spridas ny borg så här. Jag har ju aldrig kört det här förut. Så det är väldigt... Jag har ingen aning vad jag ska göra. Eller vart jag ska ta vägen. Oops. Shove it in the lava. Oops. Naha. Det är fine. Tja. Jag puttar den här. Det kan jag. Du hittar kompassen. Nu kan du ha koll på vart kistor och sånt där finns. Nedåt efter sin kista, det känns bra. Eller? Mystiskt istrum. Jag förstår. Det är sån här igen. Nu så! Allt är svårt på de där. En liten nyckel. Perfect. Det är alltid svårt med de där pusslarna. Kan jag gå? Jag kunde gå uppåt här alltså. Nej, det var det rummet. Just det. Nu är jag med. Då går jag tillbaka hitåt. Och går uppåt? Nej, hur var det? Jo, här. Ursäkta. Men det är inte nära för mig, det skulle vara jättesnällt. Okej, jag är rädd. Håll den borta från den där. Det får vara. Okej, bra. Då gick jag till 12 första. Vad skönt. Var lite chill med de här bara. Stopp. Ja, vadå, om då kom in genom den dörren, det kanske jag vill först. Hello. Den andra var en kista i. Det ville jag faktiskt först. Det var bättre, för det var bara en enkel kista. Här kunde man också slagit och gått andra hållet. Jag förstår. Mycket såna här grejer ändå. Nej. Vad? Så.
Oh, dungeon map. Två våningar. All right, snyggt. Let's freaking go. Ursäkta, och så var den här. Men då såg jag den här grejen då. Jag tror jag kan slå säkert nu. Precis. För här kan man inte... Ja, precis. Jag misstänkte att vi kunde gå vidare den här vägen. Då går vi hit. Och så åker vi av här då. Rappappappapp. Tja. Tja, grabben. Tja, grabben. Tackar. Jag har ingen nyckel här däremot, inser jag. Aj då. Men då kanske jag måste göra något i det här rummet. Det var en sån här dit. Det betyder att det är något man kan göra oftast. Okej, jag förstår. Jag ska skjuta den där grejen på andra sidan. I förstår. Då tar vi en sån och så bara snett. Yeah! Hoho! Wow! Tog några försök, men det är fine. Då kan vi gå tillbaka till det här rummet. Yeah, let's go! Det blir spännande. Ska se vad det blir för coolt item i den här morgonen då. Se vad det är. Vad för power-up som vi saknar liksom. Bara en pilbåge kanske, eller en slangbälla. Either way, hade varit trevligt. Oops. Kan vi... Ingen skatt i det här rummet va? Nej, okej. Okay. Right, vi kör vår grej, Tja. Kan jag göra så här då? Springer runt. Nej! Okej. Okay. Vad roligt. Jag föll i fällan. Jag tror jag ska putta den där sen, men naja. Det är förmodligen om man ska gå tillbaka samma väg så är det lättare. Det är lugnt. Jag ska putta den här ner säkert. Ja, precis. Oops. Kompis. Fem spänn. Yeah, let's go. Okej. Ja, stopp. Men sluta, hur ska jag? Nej men. Sluta, lade boy. Stopp. Bro. Nej. Okej, försök nummer två. Ja. Försök nummer två. Ja, det är det fordon med lavan, bra. Not cool, man. Rummet sög ju. Okej. Just det. Just det, och så ska vi se här. Okej, och så nej, okej. Och så var inget mer i rummet va? Det var bara det där. Det är bra. Ursäkta mig, grabben. Wow! It's a trap. Trap room. Okej. Okay. Det här vänder. Oj! Kan den skjuta ut sådär?
Men du undrar om jag behöver... Ja. Det är så här. Kan det vara... Den här vill vara blå, va? Eller bara överhuvudtaget? Okej. Okay. Let's go. Går i det här rummet, då ska man uppåt, kan man ha någonting. Okej. Okay. Så höger från det här rummet, antar jag. Wow. Kan jag få lite... lite hjärta hade varit jättetrevligt. Jättetrevligt hade varit. Oj. Förbaskat. Okej. Okay. Åh. Okej. Okay. All right. Det är inte så lätt det här. Nej. Nej! Åh. Åh. Jag vill så lite. Jag vill så gärna. Okej, okej. Nu ska vi se. Bonk. Nej. Bonk. Nähä. Yeah! Okej, okay, bra. Fan, ingen hjärta kvar än, men... Jag vill inte wipa ut den. Jag vill ha en liten checkpoint först, tack. Nähä, okej. Okay. Förbaskat! Okej, okay, men om jag då får... Till vänster här. Den där kan jag inte göra någonting. Vad är det här för väg? Åh. Åh, nej! Nej, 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 nej. Ta det lugnt här. Nej! Nej, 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 nej! Åh! Oh. Ta det lugnt. Åh. Nej, nej! Det är så långt! No! Åh, det här var drygt. Okej, då. Okej, så. Nu är jag tillbaka. No. Inte död direkt. Det är bra. Nej. Nu tar vi runt här. De här är riktigt dryga, alltså. Men jag märker att man kan i alla fall slå bort deras. Okej, där. Jag har en nyckel. Så jag kan hoppa över den där. För det måste jag ju göra, då. Okej. Så då kan jag åka här nu, då. Jag vet inte vad jag ska göra annars, men jag måste ha nyckeln där. Så att, ja, men då så. Då måste jag bara den här vägen gå. Nu vill jag ha en checkpoint, snälla. Okej, jag vet inte vad jag kan... Kan jag göra någonting här? Där kan man kanske besegra. Ska man besegra dem? Annars öppnas inte den här dörren, så jag måste besegra dem här. Hur ska jag... besegra dem om jag inte kan slå på dem? Vad kan skada dem på avstånd? Ska jag kasta bomber på dem? Kan jag göra det från den här ens? Det kan jag inte göra. Då måste jag skjuta dem. Och då är frågan om det är den kanske. Det är elden. Elden skadar dem. Yeah! Okej. Okay. Jag hade jättegärna velat ha det hjärtat här också. Baskat. Kan det här ge mig lite... Jesus! Vilken tur! Holy moly! Livet är så mycket bättre plötsligt. Yes! Oh my... Nej! Vad besvärligt allting blev. Nej, what? No! Varför är det så pilligt för? Nej, vad? Kom igen! Sluta! Wow! Nej, men vad? Okej, så. Nu tar vi det lugnt. Det där var så mycket drygare än jag trodde det skulle vara. Än det ens behövde vara. Kom igen. Där, bra. Och så. Tack. All right. Så vi vill att den där ska vara röd. Den där ska vara blå. Okej. Nej. Okej. All right. Så vi kan inte gå in i rummet där. Men man kan gå nerifrån på något sätt sen. Bra. Okej.
stress deluxe, alltså. Yeah. Ja, tack. Right. Right. Okej. Okay. Okej. Okay. Hello. All right. Kommer det bli en boss? Så redo på en boss. Åh. Oh. Åh. Oh. Kan man skjuta på den där? Åh, oh, den där kan vi definitivt skjuta på. Lite fire på en Gibdo. Utan sån. Yeah. Ja, gillar man. Det blev Skeletor på dig ändå. Du ska inte kasta skelettbitar på mig. Ta det lugnt här. Okej. Okay. Vi vill neråt där. Men varför vill vi uppåt för? Det är ingen skatt uppåt. Jag måste göra så här. Jag måste göra så här. Jag ska kolla. Kom hit. Please. Vänta. Vi tar den där igen. Please. Yes. Yes. Vad var det uppe? Jag måste kolla. Bara skelett. Åh, hur gillar mig. Ingenting. Okej. Okay. Kan man skjuta på den där? Va? Om man har en sån då, vad gör det med? Kan man gör ingenting. Okej. Okay. Jag vill ha den där. All right, så där är verkligen bara för att vara dryg. All right, det är fine. Det är fine. Oh. My mighty sword and mighty shield shall crush you. Okej. Okay. Så jag vill kanske hoppa här nu då. Mighty shield. Kan man på något sätt... Wow! Kan jag bara... Nej, okej. Okay, det är inte sånt läge. Kan jag plocka upp den med den där typ? Nej, det kan inte röra den. Okej. Okay. Bomb. Vi prövar. Wow. Känns inte som att det här är rätt, men... Åh, man ska få dem att få in i varandra! Ah, okej. Okay. Classic. Ha! Okej. Okay. Hörru, kom hit. Diddy-diddy-diddy-diddy-diddy-diddy. Ah, nej! Yeah, my mighty sword, you will pay for this. Whoa. Okay. Oh, tack. Oh, tack. Oh, vi har en checkpoint. Oh, så skönt. Oh, livet blev så mycket bättre. Au. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Oh, det här kommer vara någonting med dem. Spännande. Kanske en hookshot. Kan vara en grej. En typ av hookshot. Jag vet inte vad riktigt skulle kunna vara, men... kan det vara här inne? Oh. Okej. Okay. What? Oh. Okej. Okay. Oh. Oh, switch shot. Shoot an object to switch places with it. Oh. What? Whoa! Let's go! Okay. Oh, det var cool. Vilken rolig idé. Då har vi ju... Vad kul, det var otippat. Kan vi byta med dem där också? Wow! Okej. Okay. Det var ju häftigt. Let's switch places. Hello. Ow. All right. Ja, men det... Spännande. Jag vet inte om jag har sett någon sådana ställe i Overworlden däremot. Så det blir ju spännande att se. Ursäkta mig. Ursäkta mig, men när jag skjuter eld på dig, då får du stå stilla. Då står man stilla.
Om vi ska då... Det är en grej där ute till vänster också. Säkert big boss key. Oh. Hello. Hello. Byter plats. Ja, oh, jag förstår. Kolla här nu då. Så bara, ja, oh, byt plats med den och den. Då kan man öppna dörren. Wow. Nu kommer vi komma ner här. Det här nu är det förvirrande. Nu går vi på översidan av huset nu. Så kartan kommer vara worthless. Om man inte har koll. Okej. Tack. Nu går vi verkligen bara runt här. Okej. Okej. Hello. Himla. Okej. Chilla. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte. Jag gör det ändå. Ja. Nej! Åh! Kom igen! Men sluta! Jag struntar, whatever. Nej! Vad var? Åh, så irriterad. Onk. Mm-hmm. Ah, I see. Nu vill vi ju över där. Hur kan man... Kan man trycka snett? Nej, det kan man inte göra. Så då måste jag träffa den där. Men jag måste få ut den. Hur... Jag kan toppa över den, va? Nej, jag kommer inte så över här. Ah. Måste ju vara... Den där fram igen, det gjorde den. Ah, jag måste använda den för att ta mig över. Okej. Okay. Ja. Då blev det ju mycket lättare. Och vi vill... Kan jag putta den bara kanske? Det kan vi inte göra. Jag måste kunna komma över också. Om man sätter den här. Det lilla hoppet kan man ju klara av. Det kan jag inte göra. Baskat. Okej. Okay. Wow. Ja, men hallå. Det vill bara göra lite grann taget. Dada boy! Ah, vänta. Då måste vi förbi hit. Vi måste förbi dit. Alltså, ibland. Då gör man det. Jag tror man gör det för svårt för sig själv. Och det gjorde jag definitivt där. Jag bara, va? Hur ska det här gå? Så det var ju mycket, mycket lättare än vad jag såg ut att vara. Dumb boy. Nej, okej. Okay. Stopp. Det här var ju cool. Det måste vara flera ställen som det här har varit som man har sett den lösningen. Okej. Okay. Oh, det är en sån. Jag förstår. Det är en sån igen. Jag är med. Okej, okay, gör det igen. Mig kommer du inte undan, min vän. Där är du. Mig kommer du inte undan, vart är du? Yeah. All right, snyggt. Oof. Yes. Ägt. Okej, okay. Ta det lugnt. Landa lavan, tack. Might as well, tack. Whoops. Här inne var nyckeln, va? Japp. Yep. Ta det lugnt. Oh. Ta det lite lugnt här, får vi se. Oftast måste man bara blockera av de här där man bara kan gå en gång. Och så måste man bara hitta dem i de här lösningarna. Som typ så här då. Oftast är det bara så enkelt. Men vi får se. Gå runt här. Om vi inte kommer fram med kista där nu också. Det är kanske det som är grejen. Man måste börja vara den som är under. Men ja. Vi får se. Ja.
Yeah! Okej. Snyggt. Kan vi gå uppåt här? Åh, ta vi det lugnt. Åh, nej. Åh, nej. Nej, men vadå? Åh, jag känner mig så dålig. Och hopp! Yeah, all right. Uff. Nu är det så här, grabben. Nu är det så här, grabben. Jag skulle jättegärna vilja ha ett litet hjärta eller lite fairy. Nice. Den är ju bossen. Vi kommer inte in till den nu, va? Nej, precis. It's different. Så måste vi hitta Big Key. Och den är ju där uppe, där vi kommer upp någonstans. Så, men det löser sig. Vart är vi? Ja, där är vi. Right. Det är lugnt. Kan jag nu ta den här nu kanske då? Och bara haja. Haja. Ah. Varför skulle man vilja locka ner på den där då? Det är bara göra så. All right. Hallihallå. Det. Så här. Du. Do not touch me, man. Do not. Oh no, I get owned by myself all the time. Vänta, vart är vi? Är inte det här? Jo. Fast det är en andra vägen då. Okej. Okay. En annan väg man kan gå upp. Så vi måste in där på något sätt. Kan vi inte flytta in här på något sätt då? Nope. Okej, okay, så då måste man gå den vägen ner. Jag förstår. That's the thing. Ooh. Okej, okay, så vi ska få en liten lava sprint här. Ah, spring. Oh my god! Okej. Okay. Wow, det där var tight. Åh, det fortsätter. Kom igen. Oh, no. De vill alltid ha free shot på mig sådär, alltså. Okej. Okay. Om vi då kan flytta den där, då. Ta den där. All right. Didn't need that, men all right. Se mig dö här när jag hoppar. Det kommer hända. Kolla nu. Okej. Okay. All right. Så här. Nu ska vi se här nu då. Vi ska på något sätt. Kan man skjuta över dem där? Det går, va? Då gör jag så här. Och så skjuter jag över den där grejen. Det går att göra. Här har vi den. Vi måste ha en sån dit. Okej. Okay. Men var kan man putta den där som var där nere kanske då? Samtidigt, jag kommer ju bara tappa den, så kommer den gå sönder. Det är inget bra. Det är inga monster där inne i alla fall. Det är bra, så då gör vi så här en stund. Och så måste vi över där. Kan man putta dig? Det kan jag. Men det går ju sönder när jag gör det däremot. Ha. Åh, nej, då kommer jag åka hit. Det var inte meningen. Åh, det var inte meningen alls. Åh, nej, måste jag göra om? Då måste jag göra om! No! Åh, vilket straff! Åh, det sög! Åh, nej! Ja, nej, men vadå? Du vill bara putta den där. Stås. Kommer jag inte in dit i och för sig. Okej, okay, så. Men jag vet inte vad jag ska göra. De där. Då måste jag putta den över på något sätt. Jag måste komma därifrån. Dit in sen. Um,
Kan jag... Vänta, hur kommer jag därifrån dit in? Då måste jag komma över på något sätt. Kan man flytta den här? Det kan jag göra. Då kan jag komma upp här. Och så kanske jag kan nå där bortifrån då. Om man inte puttar upp den först. Nej, okej, vänta. Men då kan vi flytta på lite grejer i alla fall. Så då kommer man lite närmare. Ja, nu är det... Det känns som att det är nära nu, hörrni. Ja, men det är bara flytta upp den där. Alltså, ibland... Jag tror, återigen, jag bara, va? Hur ska det här gå? Alltså, ibland... Döm vi inte ställa. Ah, vad roligt. Det är kul när det är sådana här pussel som jag bara, vänta nu, va? Vad händer? Stopp och belägg. Ja, ah, vad kul. Aj. Whoops. Ja, ah, vad dumt. All right, för då går vi bara ner till bossen. Då blir det bossläge. Är vi redo för en boss här nu kanske? Whee! Yeah, let's go. Vi ser hur mycket stryk jag får. Jag tror jag kommer få ganska mycket stryk. Hello? Oh. Ah, nej, stopp! Vad gör ni? Ah, stopp! Okej. Okay. Wow! Nej, men jag träffar av han i mitten bara. Ah, då blir de confused, jag förstår. I get it. Ow. Det är fine. Det var väldigt svårt att... Jesus, han gör illa mig. Wow, han gör illa mig. Och vann jag på riktigt? No way! Let's go! Jag trodde jag skulle måste göra om den där. Jag bara, nej, det kommer inte gå. Yeah, let's go! The burning flame. The essence of... An essence of time. Oh, nu får... Just det, nu känner du den brinnande passion. Let's go! Yeah! Very cool. Very nice. Bring. Danneboy, nu har du gjort det bra. Tack. Jag kommer ihåg mer och mer. Det finns en väg norr genom Nairu's house som är relaterad till essensanserna. Okej. Snacka om att fixa allt. Killen fixar allt. Inte illa, hörni. Det här blev en riktig monsterepisod. Men jag spelar in rätt så länge. Och många pussel jag faktiskt fastnade på. Som var lättare än jag trodde det skulle vara. Men kul var det i alla fall. Hörni, glöm inte att lämna en like, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Tills nästa gång. Det är jag som är The Legend av Danne. Hej då!